han lite farligt med sina armbågar. Och i det här fallet använder han armbågen som ett vapen och då ska han visa. Rosenberg med skottläge, men det är aldrig trycka av. Träffar bara Örebro-spelare. Väldigt irriterat där nere. Flera spelare som står och knuffar på varandra. Delar sen ut en spark efteråt, Rosenberg. Och hade den där varit hårdare, då riskerar man utvisning för eftersläng. Det är tufft det där. Jag tycker det också är svårt när man spelar på bollen, är bollförande. Man är irriterat i många situationer. Vi får se. Nilsson som håller Rosenberg i tröjan och så delar Rosenberg ut en armbåge rakt upp i ansiktet på Joakim Nilsson. Frågan är hur hård träff han får där. Försöker liksom göra sig fri lite grann, men det är klart att en armbåge på det där viset får man ju inte. Nej, och Rosenberg är ju också en sån spelare som bland alla, man vet om det och domarna vet om det, att det kan komma någon sån där. Nu står domarna och alltså assistent. Ja, Rosenberg ofta i händelserna centrum, inte minst på slutet. Uppmärksammats. Den här gången en armbåge upp i ansiktet på Per Karlsson. Varning. Har jag en Malmöit så kan man säkert tycka att det är en naturlig armhållning från Rosenbergs sida. Florén väntar in den väldigt länge. Sen får han en smäll istället och är det huvudskada så kanske man borde fundera på att blåsa av. Och du springer förbi. Varför i hela världen blåser du inte av? Tänk om Malmö har gjort 2-0 dessutom. Och hur är det med Florén? Det är många frågor på en gång. Här är det ju... Han är väldigt sen, Florén. Och väntar in den där bollen och därför får han smällen. Men oavsett hur han får smällen så ska det blåsas av för det är huvudskada. Och det är klart, det är... Pancic har inte sett det. Han har inte uppfattat det på det viset. Det kan jag inte tänka mig, för då hade han ju blåst. Jag vet inte vad du, säger om situationen här. Hur upplevde du och vad hände liksom? Dålig timing där med huvudet långt ner. Anton Tinnerholm. Rosenberg upp i nästa duell. Och så blir det krångligt med honom och Wahlqvist. Domar slår precis in till. Wahlqvist blir liggande. I den femte minuten är det rött kort på Marcus Rosenberg för duellen med Linus Wahlqvist. Andra duellen på kort tid, andra gången med just Linus Wahlqvist och Rosenbergs reaktion. Nej, den är inte bra. Femte minuten, Malmö FFs lagkapten Marcus Rosenberg utvisad. Janne Andersson. Duellen igen, andra gången med Linus Wahlqvist då, som går på bollen, som träffar bollen. Titta på Rosenberg som fullföljer igenom med knäna också. Nej, det där är inte prydligt. Jonas Eriksson också precis bredvid situationen och har ju inget val än att plocka upp det röda. Eriksson var precis in till situationen och följde Rosenberg Wahlqvist närkamp bara på ett avstånd av kanske 3 meter.